Jag bor vid ett rastställe av Hjalmar Gullberg. Jag bor vid ett rastställe, långsmalt, havsomflutet. En utsträckt hand av vildros och susande gräs som öppnar och knyter sig. Här är slutet på kartan över landet. Ett yttersta näs. Ett rastställe också för människan att bada och bo vid, men anlagt för högre bruk än så. Ty över mitt huvud är byggd en autostrada, en resväg till södern, den äldsta i det blå. Det höstliga fågelsträckens väg, om våren den eviga återkomstens. Nedåtvänd är rastställets båge som rör vid rosensnåren av häger och kungsfågel i en urtid spänd. En strandremsa bara med det låga gräset som fåglarna valde på sin pilgrimsgång. Jag bor under vägen som går till paradiset. Åh, leva i vingbrus och dö i en sång.